Du fick barnstol igen. Idag blir det spännande. Vi ska hämta bilen. Så häng med. Malå. Oj. Oj. Malå. Oj. Nej, det är coolt. Nej, den går inte att sätta. Nej, jag ser det. Vad fan har hon här inne? Lös. Nej. Nu hade den hängt ner mer. Men ja, hon tycker den är jättebra, men jag tycker den är suger. Den är ju suger. Sätt Lana. Herregud, vem har spänt den? Spänn den, tomta! Det var inga tomtar där. Men vad är ettan i nu eller? Vet jag inte, det märker hon att gå framåt. Nej, vänta, så här kan inte jag sitta. Nej. Hur ska du sitta då? Så. Så. Ja. Glöm inte den bekväma kudden där bakåt. Herregud, vad lätta pedaler. Var är de? Ja, precis. Vad fan, man känner ju inte att det är pedaler. Nej, den är jätteobaglig. Det är därför man slirar på kopplingen som förpaskat på den här bilen. Gud, ja, min bil så känner man i alla fall att pedalerna är under fötterna. Nej, det gör man så bra. Här är ju en hemsk bil. Björkäng nästan. Varberg. Jag kan köra igenom Varberg också nu. Att en kanin! Ja, en liten. Nej, jag vill gå in på loppis här också. Vilken loppis här? Mm. Det kan du göra när jag kommer tillbaka. Mm. Men nej, inte den loppis. Men hittar man aldrig. Jag som kör med oss den. Tönt på en cykel. Ja, var det en tjej eller en kille? Du har lärt dig att köra mamma, va? Ja, hon kör också så fort. Men... över farten. Ja, men... över farthindran, eller? Du har lärt mig köra lite. Ja, ja, ja. Det är du som har övningskör med mig. Makt! Det är makten. Du sa att jag inte fick övningskör med mamma. För att... Jag vet inte varför det är. Jag hittade det här på webben. Men vad köter den om nu då? Det var ju bara för någon hade lagt en jacka över någonting som låg där. Ja, du ska inte ha en Renault. Här är jag. Ja, du ska inte ha en Renault. Det är från Blacklink. Det var de som gick i konken. Det är en sån här studio på Påne. Det är sån här, de har massa trädgårdsgrejer och möbler. Och... det är något för dig. Men där är en bil du kunde ha, Melinda. Nej, men den är... nej. En Opel köra, vad fan? Inte en Opel. Men vi ska gå in och hämta bilen. Du måste ha nycklar med. Vad är det? Den står där. Där. Ja, det var med. Ja. Nej, det är en Audi som vi pratar om då. Men har de städat den? Det ser fan inte ut från det. Ja, de har städat ur den bara som
Det är konkursgrej det här, eller vad det var? Är det? Eller inte konkurs, men det är ett företag som skulle göra sig av med dem, så köpte de anställda dem. Nej, det gör ju inte det. Ja, vad väntar vi på? Ja, jag vinner. Ja, jag måste åka och tanka. Ja. Eller jag kanske kommer hem. Vad tveksamt. Ja, men jag vet inte om man kan tanka på den här sidan med... Nej, det går nog inte. Med cash. Jag kör över till den sidan till bensingrejen här. Eller dieselgrejen. Ja, det var äckligt. Ja, varför dricker ni då? Eller du? Ja, men jag vill ju. Aha. Men ska ni åka med här eller åka med där så länge? Ja, men det går inte att komma in där. Hallå! Hallå! Du kan inte komma in där! Men åk med Melinda till andra sidan vägen bara, så kan ni hoppa in här sen. Okej. Så. 15 mil till tom tank, då kommer jag hem. Det ska vi göra. Nu ska vi se om jag kan köra den här bilen, det är frågan. Ja, det var länge sedan jag körde sån här bil. Så, nu ska vi kolla lite noggrannare här. Däck, där är... Ja, det är klart att det är däck på bilen, men... Det här däcket var väldigt slitet innan, men det har han faktiskt bytt nu. Det är hur fint som helst. Han bytt alla fyra däckar. Här sitter en spindel och en kamera, men kameran funkar inte längre. Det är tydligen värmare i den också, som den funkar inte. Men det stod inte med på beskrivningen, så att då kan man inte... Samma med kameran, han var inte heller med på beskrivningen. Däremot vinterdäck är det med. Den där behöver städas ur lite. Den är behov av lite rekond, lite kärlek. Samma här inne behöver lite kärlek. Ja. Ska vi se var de blir av någonstans. Ja, jag vet inte. Jag ringer Melinda. Ringer Melinda annan? Det är mycket trafik det alltså. Och hur pigg den här skåpen där nere, den är även på sjätte växeln. Så är den jättepigg alltså. Och varför radion satte på högre volym när jag stängt av den eller liksom. Ja. Den är pigg och bra i alla fall så. Men vi hamnade i kö på motorvägen första gången i mitt liv. Alltså, för första gången på 6 år ska jag säga, från att jag kör från Varberg och hamnar i kö, det händer aldrig. Det är väldigt mycket trafik alltså. Jag vet inte, vad är det för fel på folk? Ska de inte ligga hemma och semester? Eller? Alla är tydligen ute på bilen, och det var en som hade Brynäs på bilen. Ja, det är väl okej för mig. Det är okej för mig. Jag är inte så sportintresserad, så jag skiter i vilket faktiskt egentligen. Tyckte bara det var lite lustigt att vara här nere. Ja, ja. Mattias ville ha pizza, så jag skulle köpa pizza där och så. 30 minuter liksom. Jag har inte tid med det idag överhuvudtaget. Inget alls. Det är väldigt segt det faktiskt. Väldigt segt. Så nu är klockan. Klockan måste det vara 5:30 snart. Jag har inte hunnit lämna bilen än. Brr. Eller ja, inte den här bilen. Vi ska lämna frugans privata på service. Men jag har inte kommit så långt än. Jag är fortfarande på väg hem liksom. Jag har inte räknat, men det ska ta 35-40 minuter att få en pizza. Eller
3 pixlar. Det var precis vad jag inte hade tid med idag. Jaja. Jag ska ju redigera också. Om klockan är 6 och det ska vara ut klockan 8, då vet ni. Men det funkar inte att jobba och hålla på mitt i veckan alltså, och försöka hinna redigera. Men man ska göra andra grejer också. Det är bara så. Det går inte ihop ibland. Det blir för stressigt för mig. Jag orkar inte. Speciellt inte då när jag gick upp 3:15 i morse. Ja, och där kom regnet. Men det är så här. Men nu står den här i alla fall. Oj, den behöver tvättas på taket ser jag. Det ser jag härifrån. Det får vi fixa. Eller bara ta högtryckstvätten och spola av den. Men nu är den här. En sak som vi inte visste om, som vi inte... Jag har inte ens tänkt på att kolla, för jag har aldrig haft någon bil med innan. Det är att det är AdBlue i den också. Och det går ju 17 liter i. Men du kan köra ganska långt på den, cirka 1500 mil innan du behöver fylla på. Så att, och en 10 liter stund kostar typ 260 spänn på biltimmar eller någonting. Så att det är väl inga problem att fylla på det. Så det är bara att fylla på vid behov. Och det finns ingen mätare för det vad jag kan hitta. Utan man får hålla koll på när det kommer upp en varningslampa. Men eftersom jag har jobbat jättetidigt idag så är jag ganska trött. Men nästa vecka har jag semester och då kommer det hända grejer här. Och några dagar faktiskt nu här i slutet av veckan ska det faktiskt vara sol och 20-25 grader. Så då får man passa på att njuta. För sen är det bara regn första semesterveckan, de första 3-4 dagarna. Så vi får ha samma semester de här 4 veckorna vi får. Som alla andra som har haft semester nu i 4 veckor har haft de senaste 3 veckorna. Tröstlöst, men så är det. Det är ändå härligt att le i sen. Vi hoppas att det blir roligt. Vi skulle göra något skoj. Det återstår att se. Men tack för ni är här. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och se vad som händer i den här familjen. Varje sekund är chansen ändå allt. Och tjingling, badring. Hej då!